Hej, det är Veroniks poddradio. Jag vill berätta hur det gick sist i min roman. Då blev det så här. Edvard fick ett samtal hemma hos Karl. Här kommer fortsättningen. Sen gick han ut i köket och sa: ursäkta mig Doris, du har ett telefonsamtal. Då sa Doris: vem är det? Då svarade Edvard: det är din syster Lisa. Sen gick hon till telefon och tog upp luren och sa: det är Doris här. Hej, det är Lisa här. Hur har du det, sa Doris till Lisa. Jo tack, det är bra här i Nottingham. Det är bra med mig också, sa Doris till Lisa. Kan vi träffas på en kopp te hemma hos mig? Då sa Doris: ja, det kan vi göra. Men jag måste fråga husbonden om jag får vara ledig då. Okej, sa Lisa. Hej då, sa Doris. När Doris kom in i köket så stod Ida och lagade mat. Vad det luktar gott, sa Doris. Jo, säger jag. Jag blev förvånad att jag kunde laga omelett till middag. Vi kan äta om 10 minuter, sa Ida till Doris. Be Edvard komma och äta med oss. Sen dukade Doris bordet och Edvard och Doris satte sig vid bordet och Ida också. Sen sa hon: varsågoda och ta. Edvard tog mat på sin tallrik. Det gjorde Doris också. Sen åt de allihopa. Sen tittade Edvard och sa till Ida: förlåt om jag frågar, men man ska ju inte fråga damen hur gammal hon är. Då svarade Ida: det gör inget. Då sa han: hur gammal är du då? Då svarade Ida: att jag är 17 år. Okej, sa Edvard. Då sa Ida till honom: du är stilig. Då sa han artigt: tack så mycket Ida. Sen sa Doris och Edvard: tack för maten. De reste sig upp från bordet. Edvard hörde telefonen ringa. Han gick ut i hallen och svarade telefonen. Då sa Doris till Edvard: kan du skriva ner ett telegram och skicka ett bud med David och säga att det brevet ska till Veronica. Hon bor i västra London. Sen satte Edvard sig och skrev ner ett telegram. När han var färdig så ringde han brevbäraren David och sa: kan du komma hem till Karl och lämna ett telegram till en kvinna som heter Veronica? Då sa David: jag kommer med en gång. Då sa Edvard i telefonen: tack så mycket. Sen knackade det på dörren och Edvard gick och öppnade dörren. Och där stod David. God dag, sa David till Edvard. God kväll, sa Edvard. Sen sa David: jag skulle hämta ett telegram som skulle till London. Sen gav Edvard telegrammet. Sen sa David: tack för mig. Sen gav David sig iväg till London. Det var långt att gå till London, men han la telegrammet i sin väska. Det tar lång tid att gå till London. David bor bara 5 kilometer från Karls hus, så han kan gå dit. Sen tackade David för att säga innan han skulle gå. Edvard öppnade dörren och åt honom. Sen sa de båda två: hej då. Sen gick David. Sen hörde Edvard Doris ropa: Edvard, kan du komma ett tag? Då svarade Edvard i fastan: jag kommer. Sen gick han in i köket och sa: ursäkta mig Doris, men vad vill du? Då sa Doris: kan du hämta min börs som ligger i min byrålåda i mitt rum? Då sa han: ja, det kan jag göra. Edvard gick in i Doris rum och hämtade hennes börs. När han kom tillbaka så gav han Doris börsen. Hon sa till Edvard: tack så mycket. Precis när Edvard skulle gå ut från köket så vände Edvard sig om och sa: ursäkta mig Ida, men jag vill bara fråga dig om du vill gå ut och fika med mig. Då sa hon: ja tack, det vill jag, ja. Jag hämtar dig klockan 21.00 imorgon kväll. Då sa Ida: ja, det går bra. Sen sa Edvard till Ida: tack för mig då. Precis när han gick ut från köket så ringde telefonen och Edvard svarade i telefonen: hej, det är Edvard hemma hos husbonden Karl. Vad kan jag hjälpa till med? Då svarade personen i andra änden av telefonen: det är Jenny, jag söker Doris. Då sa Edvard: ett ögonblick bara. Då svarade personen: jag kan vänta.
Sen gick Edvard ut i köket igen och där stod Doris vid spisen. Sen sa Edvard, ursäkta mig Doris, men ni har telefon. Okej då, sa Doris. Vem är det? Edvard svarade att det är Jenny telefon. Okej, gick ut i hallen och tog telefonen och sa, hej det är Doris. Hej, sa Jenny, hur har du det? Jo tack, det är bra, sa Doris. Då sa Jenny, jag bara undrar om du vill komma på en kopp kaffe på söndag hemma hos mig klockan 13.00. Då svarade Doris, ja tack, det kan jag göra. Då sa Jenny, du är välkommen då. Jenny är en god vän till Doris och hon bor i Nottingham. Sen kom Ida ut från köket och sa tack för idag. Då sa Doris, det vänta, du ska få en sak. Sen fick Ida pengar för det hon hade hjälpt Doris med idag. Sen sa Ida hej då till Doris och Edvard. Sen gick Ida hem. Hon har långt att gå hem. När hon gick hem så tänkte hon på när Edvard hade frågat henne om hon ville gå ut och ta en fika med Edvard. Hon hade svarat ja på en träff med Edvard imorgon kväll. Ida har nu inte så långt kvar hem till sig. När Ida kom hem så stod det en lapp på dörren och Ida tog ner lappen och läste den. På lappen stod det, tack för mig!